the fuck? Tonight, hey. Out there, man. Yeah. Wow. Me que você está nessa? 30. 30. Alors, qu'est-ce que tu as? Voilà. I knew they have a spray paint. Yeah, relax. Sen du tror mig för det där. Alltså, jag skulle absolut köpa den här tiden. 300 spänn. Ja. Nu har jag slut. Varsågod. Vax med dig till mig igen. Fan, vad jag vill köpa den.